Alltså jag tänkte på, vi ska ju spela en låt ikväll, jag och du. Mm. Berätta lite om den, vad är det för någonting? Det är alltså en låt som är baserad på egentligen det första jag komponerade när jag var 6 år gammal. Jag hade precis börjat spela piano. Så jag tänkte direkt på den när vi började prata om att göra någonting. Och det är väldigt mycket folkmusik och lite klassisk musik blandat. För det är någonting jag brinner för väldigt mycket men aldrig riktigt får använda i den musik jag gör. Alltså du är... Varenda gång du säger någonting så blir jag, sitter jag och gapar och förvånar. Det är... Ja. Den här låten du gjorde, vad sa du att den hette? I norrländska skogars dvala. Nynna lite för. Ja.